Varmt välkomna till det här webbinariet om sund och lönsam projektkultur. Mitt namn är Anita Aspegren och jag är vd på IQ Samhällsbyggnad som är en medlemsorganisation som jobbar med forskning, innovation och kvalitetsfrågor för alla aktörer i sektorn. Det här är ett samarbetsarrangemang mellan IQ Samhällsbyggnad, Boverket och CMB. Och idag så är IQ Samhällsbyggnad som har huvudansvaret. Vi ska tillsammans nu prata om projektkultur och hur vi kan arbeta med att utveckla och tillsammans förändra i syfte att minska byggskador, att säkerställa att vi främjar innovationer och att vi får till att kunskapsfronten kommer till praktisk nytta. Utmaningarna kommer vi återkomma till, men också förstås hur vi kommer vidare. Det här arbetet är en serie som vi startade vid tre organisationer redan 2020. Och vi har varit på de här frågorna för att de är så angelägna för att vi ska nå ett hållbart samhällsbyggande. Och att vi också ska skapa större värde för de pengar vi lägger i sektorn för att utveckla ett gott och attraktivt samhälle. Och vi har ordnat många aktiviteter under den här tiden och det här är en i den serien. Idag är det också ett lanseringstillfälle för nästa kliv i arbetet. Jag kommer nu berätta lite om de praktiska sakerna, för det är ju alltid viktigt att veta när man drar igång ett sånt här webbinarium. Och också för att ni som är med ska känna att ni kommer vara delaktiga och ni kan förbereda er på det. Vi kommer ju nu först ha en presentation av Daniel Andersson från Boverket. Och sen har vi en panel med oss. Och därefter så har vi en mentifråga som ni kommer få jobba med i grupper. Så då kommer ni gå ut i grupperna och vi kommer spara resultatet för att ha det i fortsatta arbetet. Och sen så kommer panelen igen. Och när programmet slutar så finns det möjlighet att vara kvar i ett digitalt mingelrum för att där tillsammans med panelisterna och föredragshållare prata vidare om hur vi jobbar med de här frågorna framöver. Och det materialet och det ni säger där kommer vi kunna använda i fortsatta arbetet. Så vi hoppas att ni även är kvar då. Det gör att vi sparar frågorna till det digitala mingelrummet. Så skriv ner dem, kom ihåg dem, så kommer vi tillbaka till dem. Och med det så ska vi dra igång dagens program. Och jag hoppas att ni känner er varmt välkomna. För vi som finns här i det digitala rummet nu som är med i webbinariet känner oss otroligt angelägna om att vi tillsammans i sektorn fortsätter det här arbetet med att skapa en sund och god projektkultur för att det har ett syfte i att komma åt andra stora utmaningar vi har i sektorn. Boverket har arbetat med de här frågorna länge. Har också haft regeringsuppdrag på att fokusera hur vi ska komma till rätta med byggskadorna. I det arbetet så har det identifierats att just projektkulturen är central. Och Daniel Andersson på Boverket har varit ansvarig och är ansvarig för det här arbetet. Och nu så har ju ni jobbat fram kunskapsstöd som vi alla i sektorn ska kunna ha nytta av i det fortsatta arbetet. Och idag är det lansering och du ska få presentera vad ni har gjort och vad ni har tagit fram för stöd för oss alla i sektorn. Så jag lämnar över ordet till dig. Varsågod. Tack så mycket. Tack så mycket. Hejsan, hejsan. Nu ska jag berätta lite om detta initiativet för att vi ska försöka förbättra projektkulturen. Daniel Andersson som sagt var. Jag har en bakgrund faktiskt så att jag har fått prova på hur kulturen kan te sig ute i projekten. För jag har varit både snickare och arbetsledare, platschef och jag har jobbat på beställarsidan också.
Så det har varit väldigt roligt att jobba med det här projektet. Men jag tänkte börja lite med att berätta varför vi hamnade i detta initiativet. Och det hela handlar ju om att vi ska försöka förebygga alla fel, brister och skador i byggbranschen. Och 2018 gjorde vi en kartläggning och skapade den så kallade byggskaderapporten, där vi konstaterade att vi slöseriet var så stora siffror som 111 miljarder kronor varje år. Och det är alltså var fjärde krona som investeras i branschen som går åt att rätta till saker. Vi konstaterade också där vilka brister, vilka de vanligaste orsakerna var. Och det var brist på tid, brist på kompetens, brist på erfarenhetsåterföring och brist på motivation och engagemang, brist på resurser och brist på fungerande kontrollsystem. Och man pratade också väldigt mycket om svaga och lite oengagerade byggherrar. Jag har rödmarkerat motivation och engagemang och byggherrar här i denna sliden. Och det är för att det här initiativet om projektkultur föddes mest för att vi var intresserade av vad detta berodde på. För hela den här kartläggningen la vi upp för det var liksom att vi pratade med branschen. Det var branschen som sa detta till oss. Så det var intressant. Att förebygga fel, brister och skador, ja, det bidrar till ett hållbart byggande. Alltså den ekonomiska hållbarheten, att slösa bort 100 miljarder varje år, det säger sig självt att det inte är hållbart. Dessutom så kostar ju då de här fel, bristerna och skadorna, det påverkar oss människor och det skapas ju en ohälsa som också kostar. Det är alltså var fjärde krona som inte är värdeskapande. Vi har också den miljömässiga hållbarheten, där 21% av Sveriges utsläpp av växthusgaser kommer från byggsektorn. Och vi genererar 10 miljoner ton bygg- och rivningsavfall. Vi har inte tittat på det, men man kan ändå ställa sig frågan, alltså av det här slöseriet, hur mycket av de här procentsatserna och tonen avfall sker i onödan på grund av det här slöseriet. Och den sociala hållbarheten, vi ska ju alla ha hus att må bra i. Och sen har vi framförallt det här initiativet då med god projektkultur. Det handlar ju om själva arbetsplatsen där cirka 500 000 människor varje dag går till sin arbetsplats inom byggbranschen. Och det är ju viktigt att vi har en social hållbarhet för alla oss. Och då menar vi att en god projektkultur, det skapar en god arbetsmiljö och det genererar färre fel, brister och skador. Men återigen, vi, efter byggskaderapporten då, brist på motivation och engagemang, vad kunde det bero på? Varför sa branschen det till oss liksom att det var det som var ett problem? Vi grottade ner oss i detta och undersökte 9 stycken olika byggprojekt. Och vi hade professor Sten Philipsson i detta arbetet och han gjorde en, ut efter det resultatet så skrev han en rapport och där konstaterades att det finns ett tydligt samband mellan brist på motivation och engagemang och den kultur vi har ute i byggbranschen. Och det är djupt rotat, det har pågått under lång tid. Vi har ju tittat vilka rapporter och arbete som har gjorts tidigare och ungefär de här orsaker och anledningarna, det kan man läsa i rapporter och böcker redan från början av 2000-talet. Nu ska vi titta på en ambassadörfilm, en film om Alf Brücke som har ett intressant och bra sätt att jobba. Jag är arbetsledare i bygg- och anläggningsbranschen. På den här platsen bygger vi en entré till Västlänken och så ska det bli ett skolhus ovanpå. Alla som jobbar i byggbranschen har ett värde att förvalta. Det gäller att vara medveten om det värdet och se till att utveckla det på bästa sätt innan man lämnar det vidare till nästa i processen. Vi måste se värdet i varandra och det är tillsammans som vi bygger upp det. Jag heter Alf Brücke och bidrar till en schysstare projektkultur i byggbranschen. Läs mer på boverket.se. Ja. Hur hjälper vi då Alf och alla andra som vill jobba på det här sättet att
ta fram och ta vara på det värdet hos alla våra medarbetare i byggbranschen. Då undersökte vi vidare att ställer man krav på projektkultur idag, och det konstaterade vi ganska snabbt att det gör man tyvärr inte. Det är väldigt personberoende på hur kulturen blir i ett projekt. Och vi menar då på att det finns jättestora möjligheter beroende på kulturen som vi har kommit fram till. Kultur kan man påverka, kultur kan man ta makten över och se till så att det blir en bra kultur. Genom att ställa krav tidigt i projektet, ända så fort som möjligt. Helst gärna redan i planeringen. Men sen behöver man naturligtvis vara engagerad och följa upp och vara närvarande. Om man ställer krav på de här, att jobba med kulturen, det handlar ju om de mjuka frågorna. Och då skapas det också en legitimitet att jobba med de mjuka frågorna. Vi kom alltså fram efter den här enkätstudien och resultatet i den rapporten som Sten skrev till oss att det finns ju möjlighet, som jag var inne på, att ta makten och skapa en bra kultur. Så därför började vi jobba 2020 med att ta fram ett paket av stöd, kan man säga. Och metodiken i det hela, det handlar om att liksom lyfta de mjuka frågorna, försöka få upp dem mer på agendan och att det prioriteras mer. Genom en värdebaserad verksamhetsstyrning, och ett centralt i det här är ett värdebaserat ledarskap. Centralt, det är alltså en förutsättning för att lyckas med det här. Det är att lyfta upp de här värdebaserat ledarskap. Och det är nog en ny dimension. Alltså det är klart att det finns, men byggbranschen behöver nog prioritera lite bättre att värdesätta sådana ledare som jobbar med människorna ute i projekten. Sätta upp de sociala frågorna på agendan. För vi menar då på att när vi leder och arbetar utifrån de mjuka värdena och sociala värden, då ökar också motivation och engagemang. Då ökar ansvarskänslan och så vidare. Det är inte gjort i en handvändning naturligtvis. Det kräver en förändrad beteende och det behövs kompetensutveckling i det här. Men vi har också sett att yngre generationer och yngre människor, så är det detta som lockar, så att säga. Och vi behöver göra byggbranschen attraktivare. Och att göra en bransch som man är stolt över och vill identifiera sig i. Då kommer vi in på hur vi gjorde det. Alltså vi riggade en arbetsgrupp där vi nästan rekryterade. Det var faktiskt ett stort intresse att vara med i den här arbetsgruppen, och vilket var väldigt glädjande, för det innebär ju att det finns stort intresse där ute för de här frågorna. Så vi riggade ihop en arbetsgrupp med 10 engagerade ledare i olika positioner ute i byggbranschen, och så har vi workshoppat och arbetat fram det här materialet som vi nu publicerar. Och det handlar om att ta fram vilka värden som kan vara bra för att leda ett byggprojekt. Och det handlar också då om en metodik, och det är Sten Philipssons metodik för hur man jobbar med en värdebaserad verksamhetsstyrning. Vi har också jobbat med upphandlingsmyndigheten som har varit med i det här projektet, och de har tagit fram en kravställning då, alltså, och kriterier för hur man kan ställa krav på en sån här process. Vi har haft 2 referensgrupper med både branschorganisationer, universitet och fack och andra branschaktörer. Arbetsmiljöverket har varit med. Och där vi är idag då, på högersidan här, det är att upphandlingsmyndigheten publicerar sitt beställarstöd kring det här. Och vi publicerar då den här vägledningen som professor Sten har skrivit, som heter En god kultur i framtida byggprojekt. Det vi har framför oss och det vi jobbar med parallellt här nu, det är att vi också ska göra en praktisk guide som vi också lägger på vår webbplats, som mer är lite konkretare webbtexter som hjälper användarna att tillämpa vägledning helt enkelt. För det som sista längst ner där vid nyttiggörandet, det är ju det är nu utmaningarna börjar, att få branschen att använda detta. Jag var inne på detta lite. Det
publiceringen sker alltså i två steg. Det som vi publicerar på vår webbplats idag, det är alltså den här vägledningen, God kultur och framtida byggprojekt. Den ligger där som en pdf. Och det vi har framför oss är ju då den här praktiska guiden som ligger i ett block. Om ni vill gå in och titta på, så heter det blocket Förebygga fel, brister och skador. Där bland annat detta kommer till att ligga då. Och vi hoppas att den blir publicerad, att vi kan lägga ut detta runt årsskiftet. Nu har jag lånat några bilder här från min projektkollega Jens Johansson på Upphandlingsmyndigheten. För att de har ju tagit fram ett upphandlingsstöd då, kring god projektkultur som också publiceras idag. Och Upphandlingsmyndigheten har ju en kriterietjänst där de har inom många sektorer, varav byggbranschen då är en. Och deras krav så att säga och detta stödet då, det innehåller inte bara, det innehåller dels en skrivning som beställare kan kopiera helt enkelt och använda i sina förfrågningsunderlag. Men det innehåller också texter som argumenterar varför man ska använda skrivningarna och information om hur kravet kan användas och hur information om hur anbuden ska bli utformade för att det ska bevisas och även hur man följer upp att man får det man köper. Så det är ett gediget material som Upphandlingsmyndigheten har med flera delar och deras uppdrag är ju att stötta den offentliga sektorn, men det är helt fritt att gå in och använda och helt gratis för alla. Och inom byggsegmentet då så har Upphandlingsmyndigheten flera områden varav nu då god projektkultur finns också då alltså. Stödet då, alltså kontraktsvillkoren, det man kan kopiera och använda i förfrågningsunderlaget, det innebär i stort sett att man liksom ställer krav på att man ska jobba med kulturen på något sätt i en process. Och det är också viktigt att man gör det tillsammans, alltså att den som beställer är engagerad och man gör det här arbetet gemensamt och i samråd. Och det är också Upphandlingsmyndigheten pekar på och att ett exempel, så att säga, arbetet kan baseras på den vägledningen som vi nu har på Boverket. Det är också, jag lyfter nog, säger att använda alltså, när sedan den utföraren som beställaren handlar upp. Ofta säger du så att den handlar ju i sin tur upp underentreprenörer. Och det står också tydligt i de här kriterierna hur det ska skrivas för att de också ska involveras i arbetet. Och framförallt uppföljning, hur man följer upp det här arbetet. Det är jätteviktigt. Det finns också bevis i anbudet som det heter. Alltså anbudet ska visa hur utföraren ska göra detta och att hen ska dokumentera, så det ska vara dokumenterat hur man ska göra detta. Ja, vilken metodik som man använder. Det är helt okej att använda egen metodik, men man kan också använda den vägledning vi har på Boverket då. Villkoren öppnar också upp att använda egna sätt eller egna värdebaserade så att säga och värdeord och så som man kan använda. Det var i stort sett det jag ville berätta, Anita. Vi kör ju detta i lite kampanjaktigt med schyssta projektkultur i byggbranschen. Och vi har kortlänken boverket.se/projektkultur så finner ni mer information kring detta. Mm. Tack så jättemycket, Daniel. Ja. Det är verkligen intressant. Och jag som har haft förmånen att titta lite i förväg på materialet kan ju konstatera att det här är någonting som oavsett vilken roll vi har, vi som jobbar i samhällsbyggnadssektorn, så kan vi ju använda det här materialet. Jajamän. Ja, och det är väl också så att den här typen av projekt, när vi pratar, nu pratar vi om ett projekt,
Men när vi jobbar så är det ju många olika led. Så vi måste ju också titta på alla dessa led och projektet totalt sett. Så att det går, och det här materialet går, tolkar jag in, använda för alla typer av projekt. Ja, det är bra du säger det, för det fick jag kanske inte med. Men alltså, detta är inte bara på byggarbetsplatsen, utan det är från början. Inte minst i projekteringen så behöver vi ha det här sättet att arbeta, att jobba med kulturen redan där. Mm. Och sen har du, som du säger, vi hoppas ju givetvis, nu är ju detta fokuserat på det enskilda projektet, men vi hoppas att det ska spridas liksom, så det blir en branschkultur som förändras. Mm. Och att man kan definiera projekt på olika nivåer, för det är ju ofta så att det finns projekt i projekten med många olika delar i det, och att man kan se det i alla de här delarna också. Och det här är ett material nu som du beskrev att vi alla får använda fritt. Som inspiration, men också som en metod, hur vi kan använda det och jobba med det tillsammans. Och tycker vi ska prata med några aktörerna som har möjlighet att sprida det här vidare och också resonera lite grann med hur vi kommer vidare. För att man kan ju också säga så här, vore inte det här ganska självklara frågor? Men det är det ju inte i alla delar. Det finns förbättringspotential, för ni har identifierat att det här är en viktig del för att vi ska komma vidare mot hållbart samhällsbyggande och minska byggskadorna, om jag har förstått rätt. Jajamän. Så det tycker vi, ja. Ja, men då går jag och pratar med panelen. Ja. Tack Daniel. Tack så mycket. Och här har vi en väldigt bra panel för att just prata om de här frågorna. Jättebra att vi sitter här tillsammans. Mm. Lars Retzer, yes. Du är chef för branschutveckling på Byggföretagen. Carina Bohm, vd på CMB. Ja. Och Boverket, IQ Samhällsbyggnad och CMB jobbar ju tillsammans i de här frågorna. Precis. Tommy Lenberg, vd på Byggherrarna. Och Ann Palmer, som är seniorkonsult på Ekan Management. Ja, det känns som att vi är en rätt grupp för att prata om hur hjälps vi åt för att vidareutveckla det här arbetet. Och vi har ju tillsammans varit på de här frågorna ganska länge. Så det är ingenting som kommer som några nyheter, att det här är saker vi behöver jobba med. Och det som Daniel visar känner vi ju också till, men det är ju, tål ju att upprepas, att så här stor del av byggskadorna, så att det är 25% av det värdeskapande där som vi missar helt enkelt. Det är stora pengar i någonting som vi borde kunna åtgärda. Och det handlar ju inte bara om pengar, för det handlar ju om resurser också i andra perspektiv när vi pratar miljöaspekterna. För det skapar ju inte ett värde, varken ekonomiskt eller för miljön, att vi då använder resurser i onödan. Och dessutom så vet vi ju att vi också har klimatutmaningen att hantera, som också kopplar till det här. Så vi har många vinster att hämta hem, helt enkelt. Men någonstans så är det drivkrafter och incitament som vi behöver vara på för att få det här och komma vidare, helt enkelt. Jag tänkte jag skulle börja med att prata med dig, Ann, kring det här. Och vi hade ju liksom en situation här när vi skriver liksom att vi måste få det här att hända. Och du har ju länge jobbat med de här frågorna. Och då undrar man ju lite grann, men var ska man börja för att liksom få fart på det? Många av de här delarna är ju saker som vi tycker själva är bra. Och som man kan tänka, men gör vi inte så då? Men du ser ju det utifrån ditt perspektiv. Och vad ser du att vi behöver, liksom, vad är det man behöver starta någonstans? Nej, men svårigheten är väl ofta att man behöver se om sitt eget hus först. Att börja i projekt när man inte har sin hemorganisation i full ordning är nog nästan omöjligt. Så först behöver organisationer och företag själva gå hem och se vad har vi för värdegrunder. Hur arbetar vi internt? Hur värderar vi varandra? Är alla medarbetare
medvetna om vad vi har för strategier, vad vi har för målbilder, vad var och en bidrar med. Och det är precis samma frågeställningar som man sen har i ett specifikt projekt som ju är en klick där man plockar ut något unikt ur sin organisation. Då är det lite svårare, för då har man inte en styrelse och en vd som, utan då är det delegerat till en projektledare. Och när man då pratar i byggbranschen eller i samhällsutvecklingsbranschen där man pratar med projekt över flera organisationer där alla har sina perfekta organisationer med sin struktur, ska man plötsligt ha en gemensam målbild. Man ska hitta någon slags tillit till varandra och man ska engagera sig i det gemensamma projektet. Så se om hemorganisationen, se till att alla medarbetare på alla nivåer är vana att jobba med en tillitsbaserad kultur och ett öppet klimat, för då bär de med sig det ut i projekten. Mm. Och tack Ann. Daniel hade ju när han presenterar här att idag får projektkulturen bli vad den blir. Vad säger ni om det? Delar ni den bilden? Ja eller nej? Ska vi börja? Alltså, det känns som att det är allt för mycket gambling ifall man tar projektkulturen så svalt, ifall man skulle acceptera att den blir vad den blir. Likväl som vi måste ha en god grund i alla sammanhang, så måste vi också tänka på hur organisationen och kulturen ska fungera. Skulle vi bara låta den bli vad den blir, så gamblar vi allt för mycket. Mm. Och det riskerar alldeles för mycket i det projektet som vi är i. Mm. Vad säger du, Karina? Jag håller både med, eller jag kan inte säga varken ja eller nej, utan det blir nog mer ett nja. För att jag tror att det finns en medvetenhet om att man behöver jobba med det. Och inte minst med tanke på de här diskussionerna som har varit kring den monetära förlusten som man gör på 25%. Och nu går vi in i en tuffare perioder och då kan man ju hämta hem det ganska enkelt genom att faktiskt fokusera på det här ännu mer. Mm. Så att jag tror att man gör det, fast kanske inte hela vägen ut. Mm. Vad säger Tommy? Mm. Nej, men jag tror väl kanske också att jag kan hålla med om att det blir nog lite som det blir, tyvärr. Men det beror ju också på att det är så många aktörer. Vi pratar ju nu om att vi kan samla en grupp som ska jobba från början till slut. Så ser det ju inte ut idag på en byggarbetsplats, utan det är oftast att det är man kommer in och man kommer och går. Man har olika slottider och det är väldigt liksom uppdelat på många aktörer. Sen vill jag tycka det som du säger, att man måste börja med sig själv, tror jag, och i sin egen organisation och se liksom, vad är det vi står för, vad har vi för grundvärderingar. Och det kan vi också sen när vi kommer vidare här och fundera lite grann på struktur och kultur, vad som är skillnad. Mycket av det vi gör, det handlar om struktur, förfrågningsunderlag, hur ska vi ta med, hur ska vi utvärdera och så vidare. Men kulturen tror jag är någonting annat. Och det tror jag liksom är, vad har vi för verktyg, vad är det för processer och hur jobbar vi med det här när vi väl har samlat ett projekt. Och på något vis bli överens. Och är man då förberedd och säger att det här är vad vi står för, vad står ni för? Visar det sig att här har vi inte överens, då får vi väl prata om det när vi sätter igång. För att annars så kommer det ju hända någonting i projekten någonstans. Ja. Så jag tror det handlar väldigt mycket om att ha en bra kommunikation. Och så framförallt, vi måste bli mycket mer transparenta, mycket mer öppna. Vi måste dela så att säga kunskap, och vi måste också faktiskt dela att nu är vi osäkra, nu vet vi inte riktigt hur vi ska göra. Kan vi hjälpas åt kring den här frågan? Och där tror jag vi har den här som man pratar om också i branschen, den här machokulturen. Det är så att säga, det främjar ju inte en god projektkultur, utan då är det ju lite grann att sköter själv och skit i andra. Liksom. Och jag tror vi måste få en helt annan, vi måste vända det där helt och hållet om vi ska få till det här. Men jag tror inte man kan bara få det att hända i projektet, man måste få det att hända i den egna organisationen först. Vad säger du, Ann? Du var inne på det här, men om du nu har lyssnat på... Nej, men, ja, jag tror att det blir som det blir idag, och det tror jag samtidigt inte att det är för att ingen bryr sig. Problemet är att det finns ett skikt ofta mellan de yrkesarbetande där det finns den här jargongen som Tommy pratar om, och sen då till de som kanske är byggledning och projektledning och företagsledningen. Där finns det en väldigt hög medvetenhet, men det finns idag ingen logisk del i agendan i de här vanliga sätten vi jobbar i alla skeden att ta in de här frågorna. Man har ofta extremt stora utmaningar med teknik. Man pratar spontar och betong och belysning. Man har väldigt stora utmaningar när det gäller att hålla nere kostnader, att bli färdiga i tid. Och då liksom, det här har alltid varit så här, så av gammal hävd så glömmer man bort sig lite. Man
glömmer bort att vi måste förändra oss. Om vi gör som vi alltid har gjort, då får vi det vi alltid har fått. Va? Nu måste vi addera något nytt. Vi måste fundera på hur vi samarbetar, hur vi vågar säga att jag kan inte det här, jag förstår inte det här. Eller hitta nya affärsmodeller. Kanske ska vi inte bara ta betalt som vi gör idag, utan kanske ska hela livscykeln ta liksom, likväl som att ge någonting till samhällena när man lever och bor i samhällen och byggnader och broar och vägar, att man också bär kostnaden lite mer över en längre tid till exempel. Så jag tror att vi har kört fast ibland i så här har det ju alltid varit, det är omöjligt att ändra. Men det tror jag inte att det är. Ja, det låter hoppfullt. Men när jag tänker Lars, med era medlemmar, hur kan ni arbeta med de här frågorna utifrån det som nu Ann lyfter upp här? Alltså var och en måste bidra med sin del naturligtvis i det här. Och jag måste också säga tack till Daniel och inledningsvis kring den presentationen som har gjorts och det arbete som har gjorts från Boverket. Där man tar del av det så finns det mycket kunskap och material att ta del av där som vi kan jobba med allihopa. En del i det här är att naturligtvis att vi ska ta fasta på det som vi behöver förbättra oss i också. Men vi sitter alla inne här, samtalas med lite grann innan där, och att vi har erfarenheter från bara i den här panelen, från goda exempel som vi också har. Vad är det för någonting som sätter grunden för goda resultat? Att vi tar med oss det. Och vi ska ha med oss det också, att det är ju väldigt många det är stora värden som sätts på spel naturligtvis som så, men att det är också väldigt, väldigt mycket bra som vi gör inom branschen totalt sett och formar samhället. Förutsättningarna för vad vi kan göra, vad vår organisation kan göra, det är att samspela med andra organisationer och skapa bästa möjliga förutsättningar och börja i en grund där vi faktiskt ser att man ska ha rätt förutsättningar för att genomföra projekten. Alltså när vi kalkylera projekten både vad det gäller tid och vad det gäller ekonomi, så kan vi inte ha optimistiska planer där och tro att det är låga kostnader och snabba tider, utan vi måste ha en realistisk plan att utgå från. Sen går vi vidare i det här i projekteringsskedet, att en god grund för projektet där, att vi har god kvalitet och kvalitetssäkra projekteringen. Sen så att göra kunskapsfronten tillgänglig på ett annat sätt. Alltså vi jobbar ju mycket inom IQ-samhällsbyggnad med nyttiggörande. Det nämndes också på Thomas bilder här, eller förlåt, på Daniels bilder, att att sprida den kunskapen på bästa möjliga sätt och göra den tillgänglig på ett enkelt sätt när vi ska förbättra oss genom en förändring och tala väldigt mycket om förbättringar som så. Sen att försöka paketera ihop det här på bästa möjliga sätt, samspelet strukturellt sett med branschaktörer för att förbättra oss genom standardisering och hitta formatet för det här. Vi försöker någonting och försöka skapa någonting som vi kallar för bygglyftet, vad det lider, och försöka strukturera våra delar i det här baserat på företagandet och inte bara på det enskilda projektet. Så det är massor med grejer vi kan göra. Mm. Och det finns fantastiska möjligheter att göra saker bättre. Ta fasta på det som är bra och stärk det ytterligare. Mm. Och det där med att ta fasta på det som är bra, det är ju också en sak som man behöver jobba ganska aktivt med då, att sprida det och att det lägger ganska mycket krut på. För de som har lyckats, de vet om det, men hur får man det att få ännu större spridning? Ja, precis. Är det liksom, tänker du att de här satsningarna du nämnde är en väg dit? Vi försöker ju att ta ett antal olika verktyg och systematisera det här så att det bär in i framtiden. Men det finns så mycket bra saker som vi har gjort och klarat avancerade projekt på ett systematiskt sätt. Vad är det för några komponenter i det då som gör det? Att de har blivit framgångsrika, och då är det ju mycket av det som jag nämner här. Men också samspelet, samverkan, hur vi kan systematisera kulturen in i det. Så att vi inte bara går in i någonting och så blir det som det blir. Utan att vi faktiskt tänker till. Det finns verktyg också inom samverkan eller tidigare partnering eller rubricerat på det sättet. Att försöka knåda det här när man går in i det och skapa en ledningsstruktur för hela projektet där alla är med på ändra sättet. Vi har projektörerna, vi har byggherrarna, vi har entreprenörerna och alla specialistföretag som går in. Det är ganska utmanande att driva det med folk som går in och ut ur projektet hela tiden. Att hålla en kultur i det här. Man måste vara ganska hårdhudad för att liksom hålla linjen kring kulturen. Och det är liksom att göra det på ett trevligt sätt faktiskt. Så att vi har gemensamma mål att jobba mot som alla går mot. Såväl som man är projektchef eller som man är yrkesarbetare och specialist ute på fältet. Vi ska veta vad vi ska producera. Alltså, det är så lätt att tala om det här i teorin. Men det här måste ut på golvet liksom, och att vi måste jobba med det hårt. Ja.
Ja, och det tror jag faktiskt vi är väldigt överens om att vi behöver göra. Och sen har vi olika roller i det här arbetet. Tommy, byggherrerollen i det här. Det handlar ju dels om att vara med och skapa förutsättningar och sätta, beställa helt enkelt. Men också vara med i alla leden. Hur ser du på det utifrån att ni har en roll att kunna faktiskt också få in de här aspekterna redan i beställningsunderlag och i avtalen? Hur kan ni arbeta med det? Ja, vi gör ju mycket, och det är, liksom, det är också frågan om kulturfrågor. Alltså jag brukar säga det att vad vi önskar i våra projekt och vad vi förväntar oss och vad vi driver och vad vi själva bidrar till, att det ska vara felfritt, det ska vara olycksfritt och det ska vara brottsfritt. Det är tre delar, och där har vi tre initiativ som med felfriheten, det är det här med projektkvalitetmätning. Att ge verktyg till ett projekt där samtliga, från byggherre, ombuden, projektleden, konsulten ner till byggnadsarbetare, metodiskt så att säga, kan ge sitt omdöme om projektet. Hur fungerar kommunikationen, arbetsmiljön, öppenheten, planeringen och så vidare. Det är ju en del. Håll nollan är ett annat initiativ. Det vill säga liksom att hur ska vi jobba med både som byggherre men även entreprenörer så att inte någon ska skada sig på våra byggarbetsplatser. Och rättvist byggande är det senaste nu där vi tittar på hur får vi stå på arbetskriminaliteten ute i våra projekt. Och det är ju ett konkret verktyg så att säga, där man gör kontroller. Och Morgan, för att citera honom, och det är väl där jag tror på något vis den stora utmaningen är. Han säger det att på molnfri höjd, alltså ovan molnen, där lyser alltid solen. Men när vi går ner sen och tittar på liksom, hur ser det ut under molnen och när vi kommer ut på byggarna. Alltså, vi här i branschen, i företagsledningar, vi är helt överens om att det är klart att det är så här vi ska göra. Men tricket är ju det, hur får vi ner det här så att det de facto händer nere på byggarbetsplatsen. När våra respektive anställda och människor ska tillsammans utföra ett arbete. Och där så är det inte olycksfritt, det är inte brottsfritt och det är definitivt inte felfritt. Så att någonstans är det här liksom, och det där handlar om en kultur, det handlar om en attityd, det handlar om värderingar, men det handlar också om att avsätta resurser. Och frågan var ju, vad kan byggherren göra? Ja, vi kan naturligtvis tillhandahålla verktyg. Jag tror också när det gäller de här, det är många olika typer av kulturer. Jag tror, liksom du var inne på, vi måste själv tala om så att säga, ganska tidigt, vad är det vi står för? Hur vill vi ha en arbetsplats? Hur ska det fungera med transparens, öppenhet, attityder till saker och ting? Och jag tror att vi måste gå till en annan roll. Inte nämligen att tala om hur det här ska göras, utan vi ska ställa frågan. Vad har ni för typer av system? Vad är det ni lovar i de här olika delarna att göra? Och sen så tror jag att vi ska bli mer så att säga. Vi måste följa, vi måste vara på plats, vi ska vara engagerade. Men vi måste också revidera det här som kommer från 10 000 meters höjd. Finns det omsatt i praktiken här nere? Och jag tror på något vis att det gör det inte. Och då får vi hjälpas åt att se liksom, hur implementerar vi det här som vi faktiskt är överens om. Hur får vi de här liksom, projekten att fungera bättre? Och även hur vi ska organisera ett projekt. Hur många kockar kan det vara i soppan innan det, liksom, det här inte funkar längre? Att vi börjar fundera liksom, på hur håller vi ihop ett projekt? För det är människor där som måste känna sig trygga med varandra, som känner sig respekterade och känner liksom, att man också kan få visa sig svag om så behövs, som man inte riktigt vet eller kan eller det har hänt någonting. Och det där är ett arbete som jag tror man måste prata om. Och jag tror också att vi kan få fram mycket av det här just genom att vi mäter kvaliteten. Vi tar frågor, alltså, hur upplever ni att det här är? Hur är arbetsmiljön? Hur är trivseln? Hur fungerar planeringen? Så att man också så att säga, kan säga, jag kan faktiskt påverka, det är någon som lyssnar på mig. Och vi sätter oss ner och ser att det här är ett problem i projektet, vi måste lösa det nu. Det är en risk, det här är alltså, det handlar om en riskhantering. För de här, funkar inte det här, då kommer inte heller projektet att funka. Då är det fel, då har folk skadats och då har vi kanske också haft svart arbetskraft och utnyttjat människor i projektet. Det är ju väldigt många led som är involverade med många stafettväxlingar där en stafettpinne ska lämnas vidare och det är lätt att tappa den också. Så att här gäller det ju att involvera brett i samverkan. Vi har ju jobbat tillsammans länge, Carina, och
ni höll i en av de här aktiviteterna jag nämnde att vi har ordnat under de här åren. Ja, strategidagarna. Ja, precis. Mm. Och det ledde ju också till en rapport. Ja. Det arbetet som gjordes vid den workshopen. Mm. Och från det finns det ju också omnämnt i det kunskapsunderlag nu som Boverket har tagit fram. Precis. Så att det, och där lyfts just det här med samverkan och hur ska man liksom få det här att hända. Mm. Har du lust att utveckla lite grann om saker ni har sett i samband med det här arbetet relaterat till den här diskussionen? Ja, alltså det som rapporten säger eller det som framkom under dagen, och det var ju två saker inledningsvis, och det ena var ju att det finns en väldigt hög tilltro till att man kan lösa det här genom avtal och samarbetsavtal och lite sådana saker. Sen så finns det en lägre insikt, inte tilltro, men insikt till att man behöver jobba med helheten, man behöver jobba på annat sätt och man behöver jobba, precis som ni alla nämner här, i alla led på alla plan med de här frågorna. Det är de inledande två frågorna. Men sen så nämner också rapporten delar vad man konkret kan göra utifrån sin position. Man pratar om upphandlaren, och det är kanske i det här fallet då är byggherren, men, eller någon annan, men upphandling. Och här kommer ju nu de här upphandlingskriterierna och de delarna lite som ett svar på det, att man behöver ställa krav. Men man behöver också vara konkret i kraven. Vad menar vi med en schysstare projektkultur? Vad är projektkultur i det här projektet? Mm. Vi pratar här också, man behöver bottna i sitt eget företag, i sin projektkultur. Jag skulle kanske ta det ett steg längre bak ändå. Man behöver bottna lite i sig själv, i sitt företag. Men sen så i projektet blir ju ytterligare en dimension i den här delen. Och man behöver vara konkret överens om vad som liksom ska gälla här och då. Det var det ena. Och sen så pratar man ju också i rapporten här om att entreprenörens roll, om att faktiskt börja. Och här vill jag nog då lyfta kompetensutveckling som en del av det här. Vi behöver stötta och kompetensutveckla våra ledare. Och vi allihop sitter ju här på verktyg, metoder, tillfällen där vi faktiskt erbjuder det på olika nivåer. Och då, det är ledare som man behöver utveckla, och ledarna behöver i sin tur utveckla neråt. Eller åt sidan, eller hur man nu tänker. Men så att man tar det egna ansvaret för att kompetensutveckla sina medarbetare. Och sen pratar vi har ju nära, CNB jobbar ju med akademin. Mm. Och därmed också då lyfter det här att akademin måste faktiskt våga lämna konkreta förslag till förbättringar. Inte bara liksom titta lite runt och liksom säga vad man ser, utan också komma med lite mer konkreta. Det är väl essensen av rapporten, ja, om jag säger så. Ja. Ja. Och det ni nu lyfter allihopa, det är ju lite grann också att det handlar ju om, som du är inne på, att individen och att vi alla är ju, vi vill ju ha en bra arbetsmiljö, och vi vill också känna att vi får bidra till någonting som värdeskapande. Och tittar vi på de unga, så vi träffas ju i andra sammanhang och pratar om kompetensfrågor och också om utmaningarna där framöver, att locka unga personer till sektorn och branschen. Och där kommer det fram att många unga vill ju veta att de får jobba med bra saker som också, där man sätter hållbarhet väldigt högt. Mm. Så att det här handlar ju också om att vi kan visa upp en attraktiv bransch som gör att det finns ett intresse av att utbilda sig och komma vidare. Jag tolkar in det väldigt mycket i det ni säger här. Ja. Men så det här är ju faktiskt verkligen viktiga frågor på många dimensioner. Mm. Det i rapporten också så nämns det en hel del om effektivitet. För det är ju ett begrepp vi ofta använder. Mm. Och ibland så använder vi väldigt kopplat till ekonomiska termer. Men mer och mer, så vilket är verkligen behövligt, pratar vi om resurseffektivitet i bredare och pratar om alla resurser när vi pratar effektivitet. Och vi vill ju ofta sätta också någon slags
ord innan när vi säger hög effektivitet. Det är ju någonting som är eftersträvansvärt. I rapporten så har man definierat effektivitet som helhet, ledarskap och utvärdering. De tre orden har man kopplat ihop med effektivitet. Mm. Några spontana kommentarer kring det, Carina? Jag skulle vilja börja där, för att nu lever vi ju i en allt mer digitaliserad värld där vi skulle kunna ha en kommunikativ effektivitet som svar på de här sakerna. Vi möter nya medarbetare nu som kommer in i branschen som har en helt annan mognad än vad kanske, ja, nu får jag tala för mig själv, jag ska inte tala för er, än vad vi kanske har eller vad kanske jag har. Jag kan inte göra. Och det innebär ju också att det ges ju stora möjligheter att jobba både med helhet, med ledarskapet och uppföljningen, ja, mer direkt med var och en än vad man kanske kunde ha gjort tidigare. Ja. Lars? Nej, men att jobba med effektivitet och effektivitet i min värld är att göra rätt saker, och det måste vi bli bättre på att göra rätt saker. Och sen så produktiviteten är att göra saker rätt. Och här ska vi förbättra oss inom det här området, då måste vi skapa utrymme för att göra det. Alltså vi kan inte bara mölja på i den ordning som vi har gjort sedan tidigare och tagit med oss det in. I många fall så leder det rätt, men i andra fall så kanske det leder att vi måste förbättra oss ytterligare. Men skapa utrymmet till att göra det, och det tar sin tid. Vi måste allokera tid för att faktiskt förändra oss, förbättra oss. Så, men i det här också, när vi talar digitalisering och nya verktyg och sådär, så ser jag också att det är rejält utmanande. För då är vi inne på ett spår där vi måste standardisera saker och ting. För ettorna och nollorna måste tala med varandra på rätt sätt ifall du ska, hela processen ska utveckla den. Och här sitter vi dagligdags och försöker skapa förutsättningar för det här att öka standardiseringsgraden, men får inte begränsa kreativiteten. Om vi har standarder för hur vi kommunicerar digitalt, så ska vi också ha möjligheten att applicera olika appar eller vad det nu kan vara kopplat mot här. Det tror jag också är väsentligt att vi tar med oss den faktiskt. Att vi måste ta steg inom standardiseringsområdet. Mm. Tommy? Mm. Nej, men alltså det här med resurseffektivitet och vi ska vara fossilfria till olika årtal och alla möjliga saker. Jag vill nog påstå det att då måste vi börja mäta. Vi måste börja följa upp, och vi måste, som Lars säger också, vi måste se till att göra det på ett enhetligt sätt så att vi kan jämföra. Just nu så vill jag påstå att vi i byggbranschen, vi tävlar i höjdhopp, men det finns ingen ribba. Vi vet inte vilken höjd vi ligger på. Och det här måste vi på något vis börja se. Vad är så att säga resurslöseriet? Vart finns det någonstans? Hur kan vi effektivisera? Vi ser bara det här nu klart i fel och brister. Ja, det kan vi mäta. Det är 100 miljarder. Men sen så, hur mycket är liksom, mycket väntar vi på varandra? Hur brister det planeringen? Hur får vi liksom till, hur många lastbilar kör för jävel så att säga fram och tillbaka med halva lastbilar till byggarbetsplatser? Hur mycket av det som körs till byggarbetsplatsen slängs och så vidare? Det här måste vi börja mäta och ställa oss frågan, hur kan vi förbättra det här? Och då måste vi ha transparenta. Vi måste vara öppna så att vi som byggherrar ser, liksom, är det där som kostar så mycket? Ja, men då kanske vi ska sätta in extra resurser för att planera, betala för en arbetsledare till och så vidare. Men om vi inte ser det här, om vi bara befinner oss ovanför molnen och vi vet inte vilken höjd vi är, för vi mäter inte, vi följer inte upp, då står vi ju stilla och stampar, och det är det vi gör. Skärpning gubbar, sega gubbar. Det kommer väl snart över gummor, sega gummor också, får ni vara med. Nej, men det måste ju hända mer. Men det händer mycket, och det händer mycket ovanför molnen. Och kan vi ta ner det så att säga i våra organisationer, då kommer vi lyckas med det här. Men att, liksom att har vi ingen måttstock och ser så att säga, gav det här, blev det här bra, blev det här dåligt, vad kan vi ta med oss och återupprepa, och vad ska vi försöka hitta andra lösningar på och göra det tillsammans, ja, då tror jag inte vi kommer så långt. Ja, vi ska runda av panelen för det här tillfället och sen kommer den tillbaka. Men innan dess så vill jag ju lämna ordet till dig, Ann. Nej, men jag håller med om det ni säger, men det finns en annan aspekt av det också, för att vi kan inte fastna i något nytt. Okej, nu hittar vi de här felen när vi mäter och så börjar vi styra på ett nytt sätt. För då förutsätter vi fortfarande att individerna är lågt begåvade, vill inte ha tagit ansvar. Utan visst, mäta kan vara bra, va? Men framförallt så måste vi ju vara överens om att
Alla måste engagera sig. Det finns många studier som visar att om vi tvingar på en samverkan, en samordning, så förbättrar vi oss kanske 10, 20, 30%. Men om vi etablerar en kultur där folk vill samverka, då kan vi addera kanske ytterligare 10-20%. Så genom att bara mäta och styra så kommer vi att hamna i ett läge där vi återigen tror att vi vet sanningen och styr på ett nytt sätt. Det viktiga är att vi inser att vi har ingen aning om riktigt vad sanningen är, utan nu måste vi vara lite adaptiva och tänka att alla vill göra det bästa, alla vill framåt, väldigt få är macho. Det måste vara nolltolerans. Det är puff, ut rakt i fängelse utan att passera gåva. Och etablera det här att kul vi har det, vad bra vi är, vad duktiga vi är. För plötsligt kommer Kalle och Erik och Stina och säger till någon hög chef, kan man inte? Och då hittar vi nya affärsmodeller, nya sätt att belöna varandra, att skapa nolltolerans för massa bullshit som pågår och tar mycket energi. Det tror jag. Ja, jättekort. Ja, men för att skapa den här goda kulturen då, alltså, vad är bättre grund än att vi faktiskt har ett gemensamt mål och alla vet vad vi ska skapa i projektet? Precis. Att vi går mot det gemensamma målet. Vi vet med oss när saker och ting, vad ska produceras, när det ska vara klart och till vilken kostnad. Mm. Och att vi strävar åt det tillsammans. Mm. Alltså, det tror jag är en väldigt god grund för en god projektkultur. Och jag bara en replik på det. Struktur, som jag sa, struktur och kultur. Struktur, det kommer utifrån. Ja. Kultur kommer inifrån. Mm. Men jag tror att båda behövs. Mm. Om vi inte liksom vet. Vi pratar resten av dagen om det här, Tommy. Panelen har verkligen kommit igång här. Och nu ska ni få chansen att vara med i samtalet och också få prata med panelister. För nu ska vi gå ut i smågrupper. Då är ni varmt välkomna tillbaka till det gemensamma rummet och jag hoppas att ni hade ett givande samtal i grupperna. Och de här frågorna ska vi ju fortsätta att diskutera förstås. Men jag hoppas också att ni tog chansen att svara på själva mentifrågan. För då har vi fångat upp det även skriftligen så vi kan ta det i det fortsatta arbetet. Det är ju så att det här är ett långsiktigt arbete förstås vi jobbar tillsammans kring. Och Boverket, IQ Samhällsbyggnad och CMB kommer att fortsätta med fler aktiviteter ganska nära i tid relaterat till projektkultur. Redan nästa vecka så är det Boverksdagarna och den 18 november så finns det chansen att vara med på två sessioner på Boverksdagarna som har precis det här fokuset. Så anmäl er och sök upp just de rubrikerna så får ni chansen att delta då. Och sen den 30 november, då är det CMBs tur att vara huvudansvarig för en aktivitet som sker på plats i Göteborg. Runda bordsamtal kring projektkultur och de inbjudningar hur man hittar och får vara delaktig i det här webbinariet, det ser ni på deras webbsida. För det kommer att bli ett webbinarium som alla har möjlighet och sen så kommer det bli en diskussion som är en lite mindre grupp som sker den 30 november. Och sen vill jag också passa på att tipsa om att byggherrarna har också fokus på de här frågorna den 29 november. Så vi aktörer är verkligen på just arbete med projektkultur. Vi är engagerade och vill verkligen få det här att hända. Så vi är engagerade och motiverade. Nu har panelen kommit tillbaka och sitter igen vid sina stolar från gruppdiskussionerna. Så jag tänkte passa på att höra vad ni tog upp i grupperna och hur ni resonerar kring de här frågorna. Så jag flyttar mig dit och då har också Daniel Andersson anslutit till gruppen här. Och ni var ju olika grupper allihopa. Så det blir lite spännande att höra lite olika perspektiv. Men om jag börjar med dig, Lars. Vad pratade ni om i er grupp? Vad gjorde du för reflektioner? Fantastiskt trevligt upplägg att komma in i smårum. Så där. Det var den första reflektionen. Så. Då var det var Hans och det var Sture och det var Linda som, och jag som snackades vidare kring det. Och det var företagsperspektiv mycket.
Linda var på ett mindre företag, men ett företag, och funderade över hur man transformerade företagskulturen, det man vill uppnå, ut till projektet. Och då ett resonemang vi förde kring vikten av mål, tydlighet i mål faktiskt. Konstigt nog så var den frågeställningen uppe som jag tog upp också här i det här sammanhanget. Men att tydlighet, att försöka jobba mot ett gemensamt mål, att det skulle kunna vara en bryggan över. Och sen att vi följer upp det ganska tidigt i projekten. Att man för ut företagskulturen ut i projekten. Vad pratar ni om i er grupp, Carina, och vad är din reflektion? Vi pratade, Peter, Magnus, Ann-Marie och jag, vi hade jättespännande diskussioner, lite trevande i början, men vi kom in på det här med kommunikation. Vi har pratat här i allihopa om att föra ut i organisationen, och då kom vi in på det här med just kommunikation och digitalisering. För en av deltagarna har jobbat både i IT-projekt och i byggprojekt. Och den största problemet som han ser i byggprojekt, det är att det finns inte ett gemensamt språk. Det är väldigt många nationaliteter där man också då har en egen grundkultur som är olika. Och kan vi inte ens kommunicera liksom muntligt så blir det ju svårt. Mm. Det han kopplar till IT-branschen då, där finns det ett gemensamt språk som är engelska. De diskussionerna spann vi vidare på ganska mycket. Och sen så lyfter vi också det här med prestige. Och då blir vi lite inne på den här machokulturen. Att det finns människor i organisationen som har, nu ska vi se hur man citerar rätt, hög svansföring och hög prestige. Och då sätter det lite tempen på projektkulturen och arbetsgruppen. Men språkbarriärer, kulturbarriärer som vi behöver kanske jobba med på ett annat sätt. Ska vi gå vidare, Tommy? Vi hamnar i olika frågor och olika det är det som är så givande. Ja. Jag kom ju in lite sen för jag hade lite strul med min. Jag blev utkastad där. Så att jag hängde på slutet där. Men fångar du upp någonting? Det gjorde jag. Det var väl mycket det här att ja, dels var vi inne lite grann på alltså, hur fungerar vi som människor? Jag kom in lite sent, men just det här liksom, som människor vill vi gärna förenkla. Vi vill gärna på något vis också, jag kom bara in i slutet där, men jag förstod att det hade varit ett intressant samtal. Mm. Nej, men att man vill ändå på något vis göra, så tolkar jag det, att man vill ändå försöka göra sin egen insats och sig själv liksom begriplig i ett större sammanhang. Och då är det enkelt att man förenklar ner de här delarna och att man kanske också stänger av sig. Och det är väl just också det här som vi sen kom in och tittade lite grann på. För det är väl mina tankar också. Vad är det som gör att man känner sig trygg? För det handlar ju faktiskt, ska jag tala om att jag faktiskt är lite osäker, att jag inte riktigt vet och jag kanske gjorde fel tidigare, så måste jag känna det. Då får det inte liksom vara att projektet och annat ligger på. Det är ganska repressivt. Våra affärsmodeller. Gör man fel så utlöser man ett vite eller man riskerar liksom att få en åthutning och annat. Och det innebär liksom att hålla upp masken, att du kan, du är kompetent och sen får vi hoppas att ingen upptäcker det. Och det är liksom ett beteende, det går aldrig att få fram kvalitet på det viset. Kvalitet handlar om att vara ärlig och öppen. Och vi kom in lite grann på de här frågorna också kring att det handlar kanske inte bara om byggherre, jag brukar opponera mig om det. Daniel sa också, det är byggherre, måste bli bättre. Jag tror vi måste bli bättre i alla led. För att en byggherre normalt handlar upp en huvudentreprenör som kanske gör den stora upphandlingen av underentreprenörer som i sin tur har en underentreprenör. Och då, jag menar, kraven får inte stanna i första led. För där är det oftast ganska exemplariska både förfrågningsunderlag och anbud som kommer in. Men sen när det fortplantas vidare så försvinner det så att säga i entreprenörsleden. Och jag tror, och det var vi väl också inne på i gruppen här, att det krävs utbildning. Vi måste prata om det här. Vi måste liksom diskutera hur ser den här förändringen ut och vad har jag då som människa att tjäna på det här. För känner jag på det, det här är ju livsfarligt. Med de kontrakten vi har och affärsmodeller och annat så är ju det liksom, då kommer det här företaget att gå under. Utan vi måste på något vis, det handlar lite grann om beteenden, styrs ju på något vis
från vad är det som premieras i min organisation, i branschen och så vidare. Hur har jag fått min utbildning? Vad är affärsmodellen och så vidare? Vi är rationella varelser. Vi beter oss på det viset som gör att vi känner att vi blir bekräftade på och får och belönas för. Och belönas vi för fel saker, då kommer vi fortsätta liksom att bete oss fel. Så jag tror vi måste upp så att säga och titta på vad är det som gör att vi beter oss på ett visst sätt. Vi kan inte bara ändra beteendena och så ha kvar regelverk liksom. Så det var väl lite vad jag... Och sen så avslutningsvis, väldigt mycket om det här nu. Att det ska komma från en beställare som ska tala om vad vi vill ha. Jag tror vi också måste liksom se så här, vad kan vi beställare förvänta oss att få? Så att vi inte sitter och väntar på att någon ska tala om för oss vad vi ska göra och hur vi ska bete oss. Utan att man på något vis säger att anlita, vi kan det här. Det här är vårt sätt att jobba, att värdera det. Så att inte, för det är väldigt mycket liksom att det ska komma uppifrån. Det är lag eller det ska vara ett kontrakt eller ett förfrågningsunderlag och sen så på något vis så ska man räkna fram ett pris istället för att på något vis vända på det. Och jag brukar ju ta liksom exempel med Steve Jobs. Han sa ju det, kunden vet inte vad han vill ha förrän man visar honom vad han kan få. Och det tror jag på något vis måste ta till oss i branschen också. Vad kan ni få åt av oss? Kan det här med kulturfrågor, kan det bli något som premieras i en upphandling? Här är man liksom hel och ren. Nu sitter Lars på... vi ska gå hela laget runt. Så. Ja, jag försöker komma ihåg. Det var när, i mitten när Tommy pratade mycket. Ja, men precis. Om jag ska reflektera över det kort fast så är det ju så att ha viten och sånt, det är ju helt förkastligt. Bort med viterna och fram med morötterna. Premiera och lyft och heja och hurra. För då blir det liksom inte lika mycket fokus på vad som blir fel utan mer fokus på vad som blir rätt. Va? Det är klart att vi kan behöva viten och vi behöver ha regler och så vidare. Men alltså, ett vite på 200 hurrarop, va? Då kanske vi börjar ribba oss. Idag är det bara vite när vi pratar om inga hurrarop, inga lyckade. Kanske lite på slutet. Det som jag pratade med kollegorna i gruppen här, det var Johan, Kristina och Efraim. Två av dem jobbar på entreprenörsfirma. Och de var väl ganska överens om att det lägsta pris dödar ju alla våra ambitioner. Vi kan ha massa ambitioner i våra organisationer om kultur och om andra saker. Men vi tvingas ju lämna in lägsta pris. Och det önskar de något annat. Sen pratades det om att man använder flow som med modellen en hel del. Och att man då försöker titta på istället att etablera strategier, visioner, mål och kompetensområden. Och liksom försöker få en helhet på det. Men det som jag adderar sen lite på slutet i det som jag tror är här, det är att jag är inte alls säker på att branschen är i närheten nära att tänka på något annat än lägsta pris. Helt ärligt, även om jag säger något konstigt nu i era, så tror jag att lägsta pris kanske är det vi behöver använda. För att under många hundra år så har samhället byggts upp med att vi mäter saker i pengar. Det är det som gäller. Men lägsta pris ska ju inte vara att bygga en gata, en bro, en byggnad. Utan det måste ju vara lägsta pris för den här stadsdelen, den här vägen, under de här hundra åren när vi ska jobba. Lägsta pris för att få bli deprimerade, ensamma, skada sig, att det händer saker, att vi tar ansvar för det. Då är det ett lägsta pris för jorden och då är det ett lägsta pris i pengar men även för miljöresurser. Och mycket insatser av våra liksom, kunskaper och kompetenser vi kan tillföra. Då tror jag att lägsta pris är jättebra. Svårigheten är ju då den lilla detaljen. Hur mäter man? Hur vet man vem som blir deprimerad och känner sig ensam och det här då? Va? Men mer hurrarop och lyfta upp liksom det positiva i det och våga ställa krav på positiva effekter. Vi brukar prata om 1-10 när det gäller feedback. Och det är jobbigt att ge feedback, men om du tränar dig och hela tiden ger komplimanger, vad bra sagt eller bra uttryckt, då är det inte så jobbigt i den 10:e gången när man måste säga du, jag hade nog nyanserat ner det där. Och så tränar man sig på det och det kan man även, den kulturen kan man träna in i alla led. Och inte kanske fokusera så mycket så på faserna som ni pratar. Vi lämnar över till... Nej. Fel. Vi gör ju det tillsammans. Vi lämnar inte över. Vi gör ju det tillsammans. Va? Så redan där kör vi lite vilse när vi pratar. Sen förstår jag att man måste lämna över, Tommy. Men känslan av att vi gör det tillsammans. Vi bygger här nu i några få år och ska leva i 100. Alltså, det är den känslan vi måste ha. Och det ger ju också en väldigt stark känsla för varje person som är involverad i arbetet. Mm. Att känna att man är med och bidrar till att skapa
skapa ett attraktivt livsmiljö för alla som ska leva i miljön. Mm. Och det är ju ett väldigt stort kvitto på att man får tillbaka till sig själv också. Att man har varit med och bidragit aktivt till att skapa miljöer som andra kommer att må bra i. Och man kanske själv ska jobba och bo där också. Så att, det finns ju många plusvärden i det sättet. Att säga. Daniel? Jag funderar lite på det Tommy sa först. Jag bara för jag ville bara säga det att byggherre och det våra stödpaket här, ja det är jättebra ju om byggherren är engagerad av detta och ställer de här kraven. Men det kallas ju för beställarstöd för alla entreprenörer som handlar upp är ju beställare också. Mm. Och det är nog där vi har fått mest feedback och återkopplingar på entreprenörer som vill ta sig an detta och det är precis som du säger, kommer de till att visa för sina byggherrar vad de kan erbjuda så att säga. Så, tillsammans även där liksom. Mm. Mm. Men vår grupp Jesper och Madeleine, vi var faktiskt inne på lite affärsmodell och funderade på varför det blir den kulturen som vi har. Och där blev en väldigt intressant diskussion för vi pratade om stuprör och stuprör är ju typ funktion. Och om vi bara tittar på under projekteringen så handlar man ju upp väntprojektör, rörprojektör och så vidare. Och då köps man ju till det ansvaret så att säga. Så det, liksom, det blir ju den kulturen då på något sätt. Alltså, jag har ju till och med själv varit med på liksom POJ-möte där ja, men du kan komma 10:45 så kan vi ta dina frågor. Alltså det blir inget helhetskänsla av det. Då kommer man in på ett möte och tar sina frågor sen går. Mm. Alltså, så den modellen på något sätt skapar inte någon helhetskänsla. Men sen tänker jag då att det finns ju otroligt många projekt som är bra. Så det är ju inte omöjligt. Ja. Så istället för att bara skylla på affärsmodellen så kan man göra någonting åt det. Mm. Mm. Och då tror jag vi har möjlighet. Alltså, kanske vårt stöd är ett sätt, men alltså, man behöver istället för att bara stoppa ner huvudet i sanden och köra så kan man göra någonting åt det och försöka. Mm. Absolut. Det nickas på många håll här. Lars? Mm. Nej, men, alltså, vad det gäller andra aspekter in i det där också som vi kan fundera över. Vi förde samtal i vår grupp kring det. Det är kompetenser. Alltså. Vi skolas in yrkesmässigt att göra det vi ska göra. Både på ingenjörsnivå och på yrkesmannanivå. Och så att, men är det någon annan kompetens som vi behöver ha in i projekten också? För att se till de här frågeställningarna. Hur kan vi rigga en sån organisation då? Kan vi ta med andra komponenter i våra utbildningar för att ta höjd för det? Och sen så att se till faktiskt att vi och ha den attityden, det förhållningssättet att vi berikar varandra och är öppna i sinnena faktiskt för att komma, dels att bejaka att det kommer fram nya förslag för hur vi ska förbättra oss, men också ta till oss det ifall det kommer förbättringsförslag att ha öppna öron och faktiskt och fundera över hur vi kan ta de goda exemplen vidare. Vi ska snart runda av panelen, för det här, men diskussionen ska ju fortsätta. Men innan dess så har vi hinner vi med några korta kommentarer, Karina? Ja, kommentar kring utbildningar. Det pågår ju idag liksom, där man tittar då på dels att få in förändringsledning och kommunikation. För det har visat sig vara två avgörande punkter när vi tittar på projekt som lyckas. För det finns väldigt mycket som går väldigt bra. Ja. Och då behöver man ju liksom ta lärdom av det. Och det är någonting som nu är på väg in i utbildningarna på i alla fall högre nivå. Mm. Mm. Kort Tommy. Mm. Nej, men alltså det du nämnde den 29 november, då har vi ett event på Norra Latin som heter Det goda projektet. Och det är just att visa på projekt som funkar och som lyckas, trots då regelverk och annat, men som har bestämt sig för att, så vi vill liksom försöka lyfta fram förebilder. Men jag tänkte säga en sak på det här med att vad jag tror byggherren som har den formen av exklusivitet, kunskap om att vad ska det här
objektet. Vem bygger vi för? För vem och varför? Den berättelsen måste formuleras så att också de som är med känner sig liksom att vi gör inte bara liksom ett hus här, utan vi skapar liksom en vårdmiljö för människor som ska vårdas. Vi skapar en boendemiljö, vi skapar liksom en utbildningsmiljö, och det är vi inne på det här med livsmiljöer. Och den tror jag på något vis att mycket av det som vi har med oss i de tidiga skedena med för vem och varför ska det här göras, det behövs göras en berättelse kring det. Och jag har själv jobbat med sjukhus i 20 år och jag vet så att säga när man tar in verksamheten och de ska berätta i de här lokalerna ska vi behandla svårt kanske sjuka barn. Det händer någonting med byggnadsarbete och alla i projektet. Det är darrande underläppar och allting, och sen kommer man inte ut och fuskar. För man vet att det här måste vara någonting liksom som både ska ge hopp, det ska ge trygghet, det ska liksom vara olika saker. Och det finns en berättelse, bygger du skolor, bygger du lägenheter och annat, att man försöker förklara det, i vilken kontext ska det här objektet finnas. Vi bygger inte bara ett hus, och där tror jag på något vis att där har vi ett 100-årsperspektiv, som att vi är fastighetsägare och ska äga och förvalta över tid. Medan kanske de som deltar i projektet, där är projektet slut, när det är slutbesiktning. Och får man inte med sig det här, liksom, vad ska det här göra? Då är det väldigt svårt också liksom, att få det här engagemanget och annat. Så jag tror att det kan vi bli mycket, mycket bättre på. Men sen måste vi på något vis också se att vi, det här tar sig emot, att man liksom verkligen... Men det här visar ju att vad vi behöver, det är ju det som vi sitter här nu och har, känner, och också som jag förstår var väldigt aktivt i grupperna, engagemanget och motivationen. Och just att vi ser samma berättelse och målbild i det här. Det ger ju mycket kraft i arbetet. Och sen har vi lyft många andra aspekter som vi behöver ha med i det. Och jag vet att Boverket, ni kommer hjälpa till med att sprida goda exempel och hur man kan jobba med det här också framöver. Och vi kommer ju fortsätta på det temat också, att verkligen ta tag i det här med de goda exemplen. Och nästa aktivitet vi kommer ha, det är ju Boverksdagarna då, Daniel. Där då är det ni som är huvudansvarig och vi andra som är inbjudna. Och då kommer vi få chansen och också prata med varandra på motsvarande sätt så här i grupper. Och för er som inte nu har kände att ja, men det jag vi pratade om, det kommer inte riktigt med här i den här diskussionen nu. För det var ju betydligt fler grupper aktiva än representerade av er som sitter här i panelen. Ni har ju förhoppningsvis skrivit i frågan i svaret där, så vi kan ta med oss det och fånga upp det i vårt fortsatta arbete, både till nästa aktivitet och till också när CMB, när ni är huvudansvariga den 30 november. Så tar vi med oss det här, så att det här är ett steg på vägen som vi tillsammans jobbar med för att driva sektorn mot hållbart samhällsbyggande och minska byggskadorna och också bli väldigt attraktiva för yngre personer att kliva in i branschen och vara med på att skapa de här långsiktigt hållbara, attraktiva livsmiljöerna. Men nu ska vi sätta stopp för idag, och jag får tacka så jättemycket er i panelen och förstås tacka alla som har varit med i det här webbinariet. Och vi kommer avsluta här ganska snart, och då kommer vi gå vidare till chans att vara med i ett mingelrum. För er som vill fortsätta diskussionen eller har någon konkret fråga som ni vill lyfta, så är chatten öppen och vi kommer vara där och svara i den ytterligare en stund, och det blir 10:15. Men vi gör så att vi avslutar det här webbinariet nu, och jag tackar så jättemycket för deltagandet både här i panelen och alla ni som har varit med digitalt. Tack och hej.